drömde många år först att jag skulle DJa. Jag drömde om att kunna göra musik. Och sen har jag drömt om att ha haft skivbolag. Det är massor av musik härifrån som har kommit ut i världen och massor av musiker som har blivit världsstjärnor ifrån den här regionen. Everyone just wants to like push boundaries of music and of art and of like what is socially acceptable and do it together. Det här måste vara epicentrum av elektronisk musik i Sverige eller Norden. 140 ton stål, 10 mil koppartråd, 20 000 arbetstimmar.